Hej allesammans och välkommen till en av de mest lyxiga och efterlängtade kalendrarna från mitt håll det här året. Det här är inget mindre än Space NK:s adventskalender. Och för er som inte vet vad Space NK är, så är det ett lyxföretag eller ett lyxvaruhus i Storbritannien. Och jag är så taggad, det här var en av de dyraste kalendrarna jag har köpt i år. Den är slutsåld, men det här får vara en liten förvarning att om den här är bra så kanske nästa år krävs lite mer planering för att ni ska få tag i en. Det här är alltså Space NK och det är en riktig lyxkalender. Den är utformad på ett väldigt gulligt sätt tycker jag. Den är liksom, jag ska ta upp dem nu så ska jag visa er, jag vet inte. Det är liksom som två, det är som två, jag tror jag ska ta ut dem så att det blir lite enklare. Två små kalendrar i samma liksom. Så de ser liksom ut så här. Två stycken söta små kalendrar, som små böcker liksom. Verkligen en jättefin kalender. Jag kommer börja öppna den här då, som antar jag, ja, som är 1-12 kanske. Jätteroligt. Den här kalendern skulle ha kommit för länge sedan. Stora delar av världen har redan fått sin Space NK kalender, men min har legat fast hos tullen i Storbritannien. De har gjort allting, den är svobbad, den är öppnad, allt var lite kaos, jag har fått en annan kartong. Jag vet inte riktigt vad de är uppe med, men här är den i alla fall. Och jag är glad, för det här är en av mina mest efterlängtade kalendrar. Jag såg en liten spoiler när den släpptes, men jag har glömt den nu, för det första har jag öppnat så mycket kalendrar och det har varit så mycket kalendrar i omlopp här liksom. Men jag är jättetaggad i alla fall, det här är verkligen en av de som jag är mest taggad på. Men nu börjar vi, sluta tjata Margareta. Prenumerera om du inte redan gör det, hörru. Vi börjar helt enkelt med lucka nummer 1 som är här uppe. Nu ska vi se. Jag ska hjälpa mig själv lite genom att plocka ut de här jävla papperslapparna bredvid. Första luckan så har vi exfoliate från Paula's Choice, deras 2% BHA liquid exfoliant. Och exfolieringen här är alltså salicylic acid. Och det här är en av Paula's Choice absolut bäst säljande produkter, det måste vara det. Grymt populär, jag har inte testat den. Men min hud tycker om salicylic acid och mina orenheter som jag ofta pratar om, som är här nere på min haka och så, tycker jättemycket om salicylic acid. Eller de gör väl inte det, för de dör av salicylic acid, de försvinner liksom. Men jag älskar det. Så jättekul första lucka. Lucka nummer 2. Och i lucka nummer 2, blupp, så är det, den här har vi fått, nej jag behöver inte stänga de här, och jag behöver inte öppna dem igen heller. Det här är ju en produkt som jag har pratat om massor, vi har fått flera olika varianter i kalendern. Men det här är alltså från Ren Skincare, det här är deras Ready Set Glow Daily AHA Tonic. Det här är alltså en lite liknande produkt som Pixies Glow Tonic, som ni vet att jag absolut älskar. Och det här är alltså en exfolierande ansiktsvatten helt enkelt, jättetrevlig, bra storlek, 100 ml. I love it! Lucka nummer 3. We have some Eve Loom. Det här är, om ni undrar varför jag tittar neråt så sitter min hund här. Jag vill inte slänga kartonger på hans söta lilla nos. Det här är i alla fall Eve Loom, som är ett riktigt lyxigt märke som jag pratar om ganska ofta. Det här är deras Cleansing Oil Capsules Travel Case. Så varje sån här liten capsule här i, jag vet inte om ni ser, är en cleansing oil som man tar ut en, det är liksom en dos. Och så ligger den här lilla kapseln, jättesmidigt sett. Jag tror att man kan köpa själva kapslarna sen och fylla på den här liksom. Superkul, har inte testat cleansing oilen. Jag har testat deras balm, men inte oilen. 4. Vi har Hourglass. Vi har Hourglass Ambient Lighting Powder i färgen Dim Light. Jag har den här redan, så någon av er kommer få den. Jag älskar de här storlekarna. Alltså de här produkterna är ju bikade och extremt dryga. Jag har den här i en trio ifrån dem. Jag tror faktiskt att jag har dem i en av mina större paletter från Hourglass också. Men det här är alltså Dim Light, som är ett, det är inte riktigt ett setting powder, för det är mer ett finishing powder. Du kan sätta basen, men det är mer att man ska få en all over lyster och en all over filter typ. Fantastiskt fin, så rolig. Jag slängde ut den här lilla lappen rakt i min jätteuringade byxdress. Jag bjuder på den idag. Fantastiskt rolig grej från Hourglass. Jag älskar den här kalendern redan. Det här är så bra, så kul. I lucka nummer 5 så har vi fått lite drunkelefanter. Vi har fått lite fulla elefanter och det är deras F-Balm Electrolyte Water Facial Mask Hydration Thingy Bob. Den här fick jag några gånger i kalendern förra året.
Jag gick igenom några stycken, jag tycker att de är trevliga. Jag vet dock inte om jag tycker att den är så trevlig att den är värd den ganska höga prislappen i full size då. Det vet jag inte om jag tycker. Det är en trevlig, chansen finns att jag har den kvar och använder upp den. Men jag vet inte om jag älskar det. När mitt läppstift flyttat ut här. Jag hade lite på tänderna i förra videon jag spelade in, så det bjuder jag ju på. Men roligt, Drunk Elephant är ju ett jätteroligt märke. Lucka nummer 6. Oh, something in plastic. So fancy! Det här märket har vi fått jättemycket kalendrar i år på de här lite lyxigare kalendrarna. Och jag är chockad för det är så himla dyrt märke. Det här är Dr. Barbara Sturm och deras Hyaluronic Serum. Den här har jag fått i en annan kalender och sparat från en annan kalender, så den här kommer definitivt någon av er att få eller sådär. Hyaluronic Acid Serum ifrån Dr. Barbara Sturm. Fullsizen på den här kostar väldigt mycket pengar. Fruktansvärda mängder pengar. Jättekul för oss vanliga dödliga kan få chansen att testa lite lyxig hudvård. 7. It's heavy. It's so heavy. Oh, what is it? Oj, oj, oj. Ifrån Olverum så har vi fått en bath oil. Och den här luktar precis det som jag tyvärr inte tycker om. Lavender och någonting mer. Jag ska se om de kunde beskriva den åt mig. Det står bara with a few drops in your bath. Ungefär 5 ml ska man använda per bath. Men lyxen, snälla! Har ni sett en sexigare flaska i hela era liv? Jag tror inte det. Natural Essential Oils. Spelar ingen roll hur sexig man är när man doftar så, alltså. Men det är mycket lavender, mycket såna här super earthy tones liksom. Jag har ändå inte badkar, så det är lunch. Men jättekul, så sexig flaska. Okej. It. Nej, vad roligt. I den här luckan så har vi fått den här produkten. Jag har den här bredvid mig, jag älskar den. Det kommer en full recension på Laplex så fort allting med det här med kalendrar är över. Men vi har fått en full size Olaplex bonding oil. Alltså den här är så dryg och den är så bra. Jag trodde inte det kunde vara skillnad på, ni vet, oljor och oljor. Det är liksom såhär, en hårolja är relativt mycket, men alltså wow. Perfekt olja, den ger glans, lyster i håret, den mjukar upp det, gör allting som en olja ska utan att tynga ner mitt hår. Jag älskar bonding oilen. Och vi har fått den i full size. Jag kommer inte behålla den för att jag, som ni ser, jag använder den här nästan dagligen och har gjort det flera veckor. Och man ser knappt, förstår ni, men jag gör så här. Så ser ni hur lite jag har använt. För jag har så, nu när jag har så kort hår så behöver jag bara typ 3 droppar i topparna liksom. Åh, vad roligt, jag blir så glad. Vad tycker du, Holly? Lucka nummer 9 är det dags för. Fy fan vad fin kalender. Oh, när vi ändå är på hår. Från IGK så har vi fått en Mistress Hydrating Hair Balm. Det här är alltså, oh, coconut oil, I do not like this. Men det är alltså en produkt som hjälper mot om man har torrt, strävt eller frissigt hår. Som kommer hjälpa till att mjukgöra och återfukta. Man kan både blåsa ut den och ha den i blött hår. Mm, luktar jättegott, men coconut oil är tyvärr ett nej för mitt hår. Hejdå! Jag älskar den här kalendern, någonting stort. Det här är ifrån Malin plus Guetz. Jag vet fortfarande inte hur man säger det. Så har vi fått en hand wash och body wash. Åh fy, ta den långt ifrån mig. Jag har insett det. Det här är något som jag har pratat om i kalendrar. Senast den jag öppnade innan den här, det var Liberty's adventskalender. Det är jättesvårt för bergamott. Jag tror att det är den naturliga doften, eller vad ska jag säga, blommor, träd, skog, etc. som jag tycker värst om. Den funkar aldrig för mig. Den här får inte hamna på mitt badrum. Men jättekul grej att få, det tycker jag verkligen, och i så stor storlek. Lucka nummer 11. I lucka nummer 11, oh! Så har vi, oh, jag blev så exalterad så jag tappar den. Ifrån Laura Mercier har vi fått deras Caviar Volym Panoramic Mascara. Jag har typ inte testat någonting från Laura Mercier på jättelänge. Jag har fått några saker i kalendrar
Åh, så sexy förpackning. Oj, oj, oj. Det är nog temat på den här kalendern, hörni. Sexy förpackningar. Vi har inte testat någonting från Laura Mercier på väldigt, väldigt länge. Därför att det har bara inte blivit av. Jag vet inte var jag ska börja riktigt. Nej. Nu har jag rött läppstift. Här är det. Hur länge har jag haft det? Inte så länge väl. Sorry. Nej, men... nej, jag har inte testat någonting. Jag vet inte var jag ska börja. Jag vet inte... ingenting. Har ni några tips på Laura Mercier-produkter jag borde testa? Let a girl know. Skoj. 12. Och det är alltså... första boxen är färdig, liksom. I den här så har vi från Living Proof deras Perfect Hair Day Weightless Mask. Och jag kan berätta det att jag tror att jag har 6 sådana här nu. Från kalendrar och goodie bags och allting nu senaste veckorna. Men jag kan ju onekligen testa den bra. Luktar helt fantastiskt, jag älskar Living Proof. Det jag har testat har varit helt magiskt bra. Weightless Mask, den får vi testa. Då har vi alltså gjort klart själva första delen ur den här adventskalendern. Jag stoppar han här borta så länge. Och sen ska vi då alltså öppna den andra halvan av den här adventskalendern. Och den här är tung. Tung, tung, tung. 13 är det nu och den är tung, tung, tung. I love it. I tunga lådan nummer 1 så är det så lax. Så jävla lux. Förlåt, men vad fan är sexigheten någonstans? Det är glas. Den är frostad, den har en snygg ass cap. Det här är från märket Ton Lux, som är ett super glow body hyaluronic self tan serum. Det här är alltså ett serum som bygger upp, den exfolierar huden, återfuktar och bygger upp alltså det är som en uppbyggnadsbar brun utan sol. Förlåt, men vad kostar den här? Den här måste kosta 1,25 miljard måste den här kosta. Och den är så sexy. Jag vill ha den här på mitt badrumsskåp. Alltså då, du vet, om jag har den här i badrumsskåpet, då känner jag mig som Bianca Ingrosso, ni vet. Damn. Damn, säger jag bara. Sen. Shit, vad snygg. Jättekul. 14, hörni. Och i 14. Oh! Nej! Så har vi fått ifrån Sol de Janeiro. Vi brukar alltid få, du vet, någon liten kräm och så från dem. Det här är deras Glow Motions Rio Sunset Glow Oil. Åh jävlar, vad nice. Åh jävlar, vad sexy. Åh jävlar, vad kul. Det här är alltså en translucent transfer resistant shimmer för body och face. Okej, ni ser här. Jag skulle ha det här på bröstkorgen. Jag har inte så ofta urringat, men när jag har det så borde jag ha den här. Herregud, säger jag bara. De här doftar ju också som en sexy, sexy. Lucka nummer 15 är också tung. Jag dör nu. Vi har fått från Kevin och Kwan. Svindyrt. Deras Emphasize Eye Design Palette. Gräv sönder kartongen direkt bara. Som en liten jävel. En gång till bara. What the fuck. Men alltså snälla, vad är det här för liten söt låda? Nej men sluta. Lägg av. Vad är det här för liten jävla skönhet som ligger här då? Det är en cream foil eyeshadow. Jag dör. Jag dör nu. Jag dör nu, hörni. Jag kan inte prata mer nu. Jag måste gå och avlida borta i stolen. Fy fan vad fin. Lite väl klumpig alltså, men alltså fy fan. Fy fan vad lyxig. Det här måste ju vara den bästa kalendern hittills. Det spelar ju ingen roll vad som är resten, tycker jag. Vi säger så. Tack för den här videon. Holy shit. Kevin och Kwan alltså. Vi är bara på 16. Här kommer något mer stort. Jag kan inte ta mig samman i den här videon. Skärpning gräs. Det här är från Kate Somerville. Deras plus retinol vitamin C moisturizer i full size. Jag vill inte ens tänka på hur dyr den här är. Oh my god. Åh, förpackningen. Åh, det är en sån här, ni vet, som man så här öppnar. Åh, den här är så sexig också. Oj, oj, oj. Vilken sexig jävla kalender, hörni. Jag dör.
Det är i alla fall en retinol och vitamin C baserad dagkräm. Eller moisturizer, det står inte nödvändigtvis dagkräm. Som ska ge mer firmness, bright och smoothness. PM only, okej, okay, det är en kvällskräm, inte dagkräm. Use once a day. Holy fuck. Jag dör. Jag dör nu. Jag älskar det. Jag är så glad nu. Vilken bra kalender. Lucka nummer 17. Och i lucka nummer 17 så är det Charlotte Tilbury. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Åh, det är ett litet, men det spelar ingen roll. Det här är Matte Revolution Luminous Modern Matte Long Lasting Lipstick. I färgen... Det vet jag inte. Idag är inspelande stund. Så det är kanske några dagar senare för er nu. Så har jag fått en stor Charlotte Tilbury beställning faktiskt. Åh herregud, vad söt. Jag dör. Det är givetvis i Pillow Talk då, och den har jag. Frågan är om jag borde spara den här mindre storleken istället. Och ge den större till er. Åh shit, vad fin. Mycket taggad, jag har den här redan då. Som jag inte har testat än. Vilken kalender. Jag ska aldrig köpa några andra kalendrar i hela mitt liv. Lucka nummer 18. Åh nej. Oh, den här har vi fått. Och den här har vi fått faktiskt i två kalendrar som jag öppnat i år. Jag ska bara få fram locket. Och det här är ingenting mindre än Augustinus Bader, deras Rich Cream. Och det här är lax, alltså det här är lyx i sin yttersta spets. Fantastiskt roligt. Jättekul, det är en väldigt rik och återfuktande kräm. Definitivt jätteroligt. Jag förstår inte ens hur de ska kunna toppa det här i de här sista lådorna. Jag är i chock. Okej. Men va? I lucka 19 så är det, vad är det här då? Jag vet inte ens vad det är för något. Det är små blommor liksom. Är det tatueringar, är det klistermärken? Stod det något på, var det 19? Some winter habits might just stick when they look so good placed on your wrist. Jag vet inte vad det här är. Någon av er kanske kan informera det. Snacka om lite antiklimaktiskt. Jag bara, åh, bästa kalendern! Hur ska det här gå? Och sen bara, what? Jag får kolla det. Vad det är, det kanske är något jättekul, men jag vet inte vad det är. 20. Time for 20. We have NARS. Ding, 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 ding. We have NARS. Oh lord. Jag dör nu. Jag har kommit till himlen. Ska inte starta en sångkarriär. Holy shit. Holy moly. Vi har fått en Laguna Bronzer. Jag kan inte ens få in den här jävla grejen igen. Vi har fått en Laguna Bronzer från NARS. Och holy shit. Jag har redan fått den här i en kalender i år. Jag vet inte vilken, jag minns inte. Men någon av er kommer få den här. Men det är alltså en Lux AF Laguna Bronzer, and I am excited. Jag tråkar med såna här grejer, jag pratar om det ofta, jag vill gärna lyfta det 7, 8, 12, 62 gånger till. Färger, eller produkter som är till en specifik hudton är inte jättebra. Produkter som Dim Light kan du komma undan med väldigt mycket ändå, den är inte direkt färgad. Den kan jag förlåta liksom. Bronzer kan du använda till flera saker, sol, eller vad heter det? Som ögonskuggor, kontor, alltså whatever. Men det är ändå på gränsen tycker jag. Det är i alla fall inte en foundation eller en concealer. Så jag är inte bitter så, men ni förstår. Jag tycker inte riktigt att det är okej, okay. Men kul att få lite NARS. Annars får vi bara läppprodukter i för sig. Om vi inte vill ha något smink som är avgjorda. Men ni förstår, det finns vissa människor som aldrig kommer kunna köpa de här kalendrarna. Lucka nummer 21. Alltså den här kalendern, vad är det här? Det här är från Chantecaille, det är inte så man säger. Chantecaille. Det här är alltså ett super fancy märke. Det här är deras Bio Lifting Mask. Och det här är definitivt en stor storlek, inte en full storlek, men det är en stor storlek. Och det här är, alltså Chantecaille, där kan du få en dagkräm för 1500 spänn liksom. Det är fan dyrt. Och kolla bara förpackningen, åh jävla. Så sexigt. Jag kan ingenting om den här produkten faktiskt, jag är inte jätteinläst på märket Chantecaille. Men det är i alla fall en anti-age mask. And I am excited to read up about it. 22. Ifrån Beredo.
så har vi fått deras 11th hour handkräm. Vi doftade på massa Byredo parfymer när jag var i Stockholm sist. Oh, den här kommer Emma gilla. Den här får Emma. Och jag föll pladast för två stycken som jag inte kan namnet på nu. Det här var inte en av dem, men kul. Jag äger ingenting från Byredo. Så jätteroligt. 23. Näst sista, jag trodde det skulle vara 25. För att det är Storbritannien. Men det var bara 24, det är helt okej. Vilken jävla kalender. Oh, den här har vi också fått tidigare i år. Det här är Fresh Soy Face Cleanser for all skin type. Den här har jag sparat i min egna lilla låda. Det är kul att någon annan får chansen att testa den. Men det här är alltså en väldigt aminosyrerik rengöring som tydligen ska vara väldigt rik och väldigt snäll och väldigt effektiv utan att strippa huden. Så den låter ju definitivt som någonting som jag kommer tycka om. Och vad kul att någon av er också kommer att få tycka att det är roligt. Åh, kul! Och sen är det något jättetungt, då gissar jag på ett ljus i den här då, för britterna är ju utmärkta med att skicka med ljus. Det är det. Och det är ett full-size ljus. Och den luktar jättegott, jag känner redan doften. Oj, oj, oj. Det här är från Jo Loves och det här är deras Christmas A Layered Candle. Det är Christmas 3, Plum Pudding och Logfires. Det här är ett ljus som jag tror att min vän Angelica skulle tycka om. Det är synd att vi inte ska ses någonting snart, det är svårt att skicka ljus på posten. Men Emma är ju ljus. Fanatiken, hon hade avgudat den här, hon fick förra Jo Loves ljuset i en mindre storlek som jag fick i någon av kalendrarna. Men den här kommer jag bara för mig själv. Jag vet bara att Angelica antagligen hade tyckt väldigt bra om den här. Här var kalendern slut hörni. Någonstans i bild kommer ni få en sammanfattning på allting som är här i, men jag är i chock. Jag är i chock, jag är i chock, jag är i chock. Det här måste vara den bästa kalendern hittills. Jag vill också säga att det är en av de dyraste kalenderna hittills, så jag förväntar mig att en så här dyr kalender ska vara bra. Jag tycker att det är en bra blandning mellan hår, det är lite hudvård, det är olika typer av hudvård, det är lite kroppsvård, det är lite smink, det är liksom, det är en väldigt trevlig mix på produkter. Och jag kan säga det att jag är inte chockad. Jag förväntade mig att den här kalendern skulle vara lux AF, för den är dyr. Men jag är också otroligt imponerad, så jätteroligt att öppna den här jättefina kalendern. Jag hoppas att ni också tyckte om den här videon, glöm inte bara att prenumerera om du inte redan gör det. Tryck jättegärna tummen upp och lämna en kommentar på den här videon och alla andra kalendervideor. Så att alla som vill se dem får chansen att se dem. Ha en jättefin dag nu och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!